men it is hot på den här sandplaneten. Pio visste vad han gjorde nästan kvar ombord. X-Men, ta det coolt. Vänta. Det där tyder ju på att det är någon som är rädd där borta. Det kanske är labbet. Hur långt är det kvar? Några hundra meter. Vi borde smyga ifall de har placerat ut vakter vid ingången. Okej. Hej, X-Men! Smyg! Den är ju hopplös. Den går ju inte att styra. Det är bäst att vi smyger i alla fall. Mutanten smälter in i omgivningen. Förhoppningsvis. Han drar som crazy! Jag tror att det är bakom den här sanden. Håller man bakom oss? Ja, lätt för dig att säga. Nej, men vad är det där? Alla köttknapparna. Så, sen har vi vete och råg så. Där! Oh. titta här! Så, Strasvojtja, min lilla favoritryska. Ska du ha en liten kolatomkorv? Nej, tack, kamrat P. Eller bara P, kanske jag ska säga. Kära lilla vän, det är trist att se dig så här hängig och ledsen. Du som är som solstråle. Det var för det. Jag tror jag vet vad du behöver. Vadå? En liten muntrationskabaré. Brukar alltid funka på Ulla när hon är lite ledsen. Muntrationskabaré? Ja, visst. Min unga dam. Du kommer att få skramp i krattmuskulaturen. P.O. Den store, enastående trollkaren Trulle. Att han heter P. Tok. Rulle. Så, mina damer och herrar, vi ser här. Ett ny, hur många tingar är det? Ett ny. Nu ska ni se hur trollkaren Trulle med uppbjudande hokus pokus och abrakadalren. Hokus pokus. Nej, det blir fel när vi tar om det. Så, hokus pokus, det är nio. Inget. Nu gör om det igen. Propulus, tru, hystra, magnatustra. Halv två. Två fingar. En, två. Damer och herrar. Hallå. Så kul var det inte, det var det. Vänta, ett ögonblick, kommer nästa. Här ska det bli, någon slags liten. Så, kall. Nej, men snälla, jag vet vad tråkigt. Nej, det var inte så roligt. Vi det var kul det, ja. Då gick det bra att skratta, ja. Typiskt ungdomen. Va? Prutthumor, det är vad som går hem. Jag ger upp. Tack för försöket, Pio. Och efter den här montrationskabarén så måste jag nog gå och vila lite grann. Va? Det måste varit korven. Thank you.
En sak är säker. Det här är i alla fall inget lab. Nej, det kan man vara säker på. Undra om det är någon där. Förstår du vad det står här? Nej, det ser ut som någon som inte vill bli störd i alla fall. Ta mot tanten. Hallå? Är det någon hemma? Hasch! Hasch, hasch! Jo, mamma, tja! Ursäkta, talar du möjligen jordiska? Hallå? Nej, Kubrick pratar inte ett ord. Men det gjorde du ju nu. Nej. Jo. Nej. Jo, faktiskt. Ja, Kubrick pratar vad som helst, bara ni försvinner från min planet. Din? Är det här din planet? Ja, ser du någon annan där ute kanske? Nej, jag ser ingen alls här faktiskt. Men hörru, ta det coolt. Vi kommer inte att ta din planet. Vi letar bara efter ett lab. Ja, fifunerna finns inte här, så nu kan ni försvinna. Hasch, hasch! Han vet någonting. Titta. Är du rädd för oss, Kubrick? Rädd? Nej, Kubrick är inte rädd för någonting. Får vi komma in? Hasch, hasch, hasch! Försvinna! Åk upp för eldpelaren igen! Jo, mamma, tjå! Inte rädd, yeah, right. Eldpelaren? Han måste sett ljusstrålen när vi landade. Ja, och han vet något om det där labbet. Det är helt säkert. Absolut. Nu gäller det bara att hitta något sätt att vinna hans förtroende. Vad var det som lät? Kom ut så får du se! Va? Vatten? Vi har rymdläsk! Ja, men snart har vi druckit upp alltihop! Nej!